det finns begränsningar när det gäller AI. Vi har mycket nytta av att arbeta tillsammans med AI. Så det viktiga är att vi inte tror att AI tar över, utan vi är ansvariga för hur vi vill jobba med AI, och vi är också ansvariga, tycker jag, att ha tillräckligt mycket förklaringsmodeller och transparens så att vi känner oss trygga med vilka etiska beslut som har legat till grund för bedömningen, och att vi vet att datan inte kommer ut som en då så kallad förorening, som jag vill kalla det.